visst finns det museer som berättar om vrak och marinarkeologi, men inte någon som spänner över hela Östersjön. Marinarkeologin är fortfarande ganska ett ungt ämne, men har otroligt mycket mer att ge. Vi har liksom bara sett lite toppen på ett isberg. Det händer väldigt mycket nytt hela tiden. Både genom marinarkeologiska undersökningar, men också den forskning som bedrivs. Det finns otroligt mycket att berätta om alla möjliga aspekter av mänskligheten. Det behövs en kraft för marinarkeologin i Sverige som ingen annan kan vara just nu. På Djurgården i Stockholm, intill det världsberömda Vasamuseet, öppnar 2020 ett nytt museum, Vrak, Museum of Wrecks. Museet ska rymma historier från hela Östersjön. Ett hav med 10 000 år av mänsklig aktivitet. Och så mycket som 100 000 vrak och lämningar. Museet kommer särskilt lyfta marinarkeologernas arbete, där upptäckten av skeppet Vasa på 1960-talet var startskottet för forskningsfältet. Dykardräkterna har sedan dess inte bara blivit lättare, teknikerna för arkeologiska undersökningar under vatten har förbättrats avsevärt och nya upptäckter görs ständigt. Det där nya spännande som vi inte har utrymme för i Vasamuseet, det kan vi visa i det här museet. I museet som byggs av Statens maritima och transporthistoriska museer ska historier från ett helt hav rymmas i ett litet hus. Det ställer särskilda krav på utställningarna. Genom utställningarna så vill vi ta med besökaren ner till Östersjöns botten. Vi vill få besökaren att uppleva Östersjön på så många sätt som möjligt och möta de här vraken, möta människorna som befann sig på fartygen när de förliste. Vi vill att besökarna själva ska få känna på eller prova på hur det är att vara marinarkeolog. Vraken i Östersjön är som tidskapslar som berättar om människorna och den tid då vraket sjönk. I Östersjön är bottnarna syrefattiga och vattnet är kallt och bräckt. Här finns inte heller skeppsmask som på andra håll i världen äter upp trälämningar. Det gör att vrak bevaras ytterst bra. Det ger unika möjligheter att bedriva fältarbete och forskning. Det kulturarv som finns på Östersjöns botten, det är inte bara unikt. Det säger också väldigt mycket viktiga saker om vår historia. Och det finns en stor källa både till upplevelser men också till kunskap om historien kring Östersjön och hur saker och ting har varit under olika tider. Det finns idag ett stort nätverk mellan forskare och institutioner i de olika länderna kring Östersjön. Vrak, Museum of Wrecks, kan här bli ett nav för forskningssamarbeten och kommer kunna berätta om de ständigt nya upptäckterna. Det finns ju stor potential att kunna hitta fortfarande riktigt häftiga ballavrak. Det är inte bara Vasa och de här skrovhela som redan är kända, utan det kommer faktiskt nya fantastiska fynd varje år. Så att den här både forskningen och den här exploateringsarkeologin som vi bedriver ser jag som är enormt viktig för att kunna berätta historier om inte bara Sveriges utveckling utan framförallt Östersjöns utveckling här med alla länder runt omkring. Vrak och lämningar mår bäst av att lämnas kvar på bottnen, så endast enstaka föremål kommer att bärgas och ställas ut. Istället satsar museet på berättande och ny teknik. Vi kan ju tyvärr inte visa alla vrak. Det finns ju uppåt 100 000 vrak i Östersjön. Så vi väljer ut några som har hamnat där av olika orsaker och under olika tidsepoker. Vi talar lite om att vi lyfter upp vraket. Vi gör ju inte det bokstavligen. Men vi lyfter upp berättelsen om vraket och några av föremålen. Det som är spännande, det är ju att föremålen i väldigt stor utsträckning ligger kvar nere på havets botten. Men här har vi också möjligheten genom ny teknik som ju kanske först nu möjliggör för oss att levandegöra den historia som utställningen presenterar, de föremål som finns, på ett sätt som tar besökaren väldigt nära både fynden och människorna som finns bakom.